elegans, kultur. Eftersom min butik i Canterlot går så utmärkt så är det inte mer än vettigt att jag öppnar den även där. Vi är nästan framme! Varför ser inte det fint så här? Åh, Pinky Raring, det här är bara en affärsresa för mig. Jag måste söka i staden efter den mest perfekta lokalen till min nya butik. Och det må vara fint att se att det är så uppspelt, men det finns inte en chans i världen att jag kommer att svepas med. Energin! Skönheten! Den majestätiska med den största staden i hela Ekosia! Den här staden är bara otrolig! Det blir Maud. Är magiskt. Åh, ni pajsystrar har bara de härligaste familjetraditionerna. Varje år tillbringar ni alltså en hel dag med era olika systrar. Ja, jag gör olika resor med dem alla och vi gör en superskoj genom att välja olika resmål varje år. Vi ser på sevärdheten på dagen och byter gåvor vid solnedgången. Eftersom Maud pluggar stenlär i närheten så tänkte vi att det här var det perfekta stället för vår psst. Maud Pajs gåva. Okej. Okay. Vad är hemligheten? Va? Du sa ju just psst. Nej, Tonker! Inte psst! Psst! P-S-S-B-D! Pajsystrarna supergåva och byta dag! Maud! Sten lovar att skicka ett vykort till sin kusin. Ja, men då ska jag låta er två få psst. Och nu ska jag gå och leta efter tänkbara lokaler för min butik. Innan du går, får jag fråga en snabb fråga? Oh, ja visst. Snälla, kan du hjälpa mig? Bara om du släpper mitt ben och ställer dig upp. Mods psst-gåva knockar mig alltid helt varenda år. Men i år så kommer det bli annorlunda. I år kommer jag äntligen att ge henne en present som kommer vara lika bra som de hon alltid ger mig. Det finns en specialaffär här i Manhattan som bara säljer stenpåsar. En stenpåse har passat sten perfekt och jag vet att Mods skulle älska det. Men Pinky, det är verkligen en perfekt present till Maud. Jag vet, eller hur? Men problemet är att jag måste köpa den i affären nere i stan. Så du vill köpa en påse till Maud utan att förstöra överraskningen. Och som tur är så vet jag precis hur du ska göra. Se på sedvärdheter i närheten av påseaffären. På så sätt kommer inte Maud att bli misstänksam. Jag följer med er och distraherar Maud. Att jag kan smyga iväg och köpa en stenpåse. Om du kommer med oss så kan du kolla på lokaler på vägen! Perfekta planen! Perfekta planen! Ja, visst, visst. Nu går vi inte händelserna i förväg här. Du har inte ännu köpt en påse. Såklart! Hajar! Absolut! Inget kort passade. Men! Jag kommer ge dig den bästa pst-gåvan som någonsin inte har skådat! Utsikt. Man kan verkligen se precis allt härifrån. Speciellt neddysningen och det sluktande siktet. Det är fantastiskt. Men inte lika fantastiskt som gåvan jag kommer ge dig! Den är verkligen mysig. Men det här fungerar bara inte. Att jobba i ett sånt här litet utrymme skulle göra mig galen. Precis så galen som mål kommer bli när hon får se gåvan jag kommer ge dig! Även du kommer uppskatta din. Pinky, släpp pennan nu. Tältande kocken är inte den sortens restaurang. Oh, man kan verkligen vänja sig vid att äta på ett sånt här fint ställe. Jag vet.
Det är det enda stället i hela stan som har nefalinsyanit på damrummet. Ja, det var ju härligt. Jag tänkte så här, Pinkie Pie. Du kanske kan hjälpa mig med vad jag ska beställa. Vi är så nära påsaffären. Det är bara ett kvarter bort. Jag kan praktiskt taget känna lukten av den härifrån. Om jag nu visste hur den luktar. Okej, kom ihåg planen. Jag stannar här och distraherar Maud medan du fixar påsen. Precis. Jag tackar ödmjukast för din assistans här, Pinkie Pie. Nu vet jag precis vad jag ska beställa. Det var så lite, Rarity. Ursäkta mig, men jag går och tvättar hovarna. Du, Maud, din sten är verkligen en intressant karaktär. Du måste berätta, hur träffades ni egentligen? Det var en mörk och stormig kväll. Jag kunde aldrig anat att mitt liv skulle förändras för alltid. Kolla in den handgjorda 10 000 trådars sammansprydda stenpåsen! Maud kommer älska den! Jag behöver den! Den sitter fast! Det är på sol- och badsemester i Canterlot med min dotter. Tillbaks om några månader. Åh nej! Åh nej, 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 nej! Men han kanske, bara kanske tillbaks från semestern och glömt att ta ner skiten. Hallå, herr båtaffärsägare! Jag får allt om din sol- och badsemester i Canterlot med din dotter, men jag köper en stenpåse till min syster, tack! Fröken, affären är uppenbarligen stängd. Men det kan den inte vara! Det kan den bara inte! Om jag inte får tag i en sån påse så kommer jag inte bara inte ge min syster den bästa gåvan i historien, utan ingen gåva till min syster. Och sen dess har sten funnits vid min sida. Oj, vilken förvånansvärt spännande och tilltalande historia. Jag förstår precis vad du ser i honom nu. Pinkie Pie, du är tillbaka! Åh, dina hovar måste vara väldigt rena. Va? Ja, visst. Jaså, en superdeluxe milshög glass med sås! Vad hände? Hittade du någon påse till Maud? Berätta allt! Dörren till påsaffären var låst för ägarna på sol- och badsemester i Canterlot med sin dotter i några månader. Så det finns ingen chans att jag kan få tag på en perfekt gåva till Maud. Så nu har ingen, och det kommer bli den värsta pressen. Så det är supergåva att byta den någonsin. Det är ingen fara, Raring. Jag ska hjälpa dig hitta en ny present till Maud. Vi har gott om tid innan ni ska byta gåvor vid solnedgången. Och hela Manhattan finns här för oss. Det är klart att vi kommer hitta något som Maud gillar mer än stenpåsen. Du har rätt! Tack, Brady! Maud, jag kan inte undgå att se att du stirrar på den här giraffen. Jag undrar bara om det finns en möjlighet att du kan se dig själv tillsammans med den? Bara om jag har en spegel. Åh, Maud, jag vet att du är ett stort stenfan. Så ha kameran redo, för de här är de mest spektakulära stenarna i hela Manhattan. Det måste finnas något här inne som du gillar. Sten säger att de är för malliga. Okej. Du och jag, Maud. Du och jag. Vad tycker du om? Den! Eller den! Eller den! Eller den! Eller den! Eller den! Eller den! Jag gillar den. Vilken då? Du måste berätta! Var det cykeln? Lampan? Grejplan? Vad gillade du? Jag gillar sprickan i trottoaren. Det är ett elegant exempel på termiska expansioner och konsolideringssättningar. Var har du tagit vägen nu? Där är du. Jag önskar att jag hade något att bära dig. En stenpåse är den perfekta presenten till Maud! Och jag vet att hon hade älskat det jag såg i fönstret. Den hade dubbelsömmar, ett rött snöre. Och sammetslinjer i ockra
ska vi klargöra några grejer här. Du behöver verkligen, verkligen den här påsen, va? Jag vill minnas att jag sa verkligen, verkligen, verkligen! Ja, men du vet, såna här påsar är verkligen svåra att få tag på nu för tiden. Men jag skulle kunna undvara den. För rätt pris. Så du säljer den till mig så att jag äntligen får ge min syster en perfekt pajsyster och supergåva! Åh, tack, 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 tack! Bravo! Det var en riktigt fin partykanon du har där. Vi säger så här, jag kan mycket väl tänka mig ge dig påsen mot det väldigt låga priset av din kanon. Min partykanon? Ja, om du verkligen vill ge din syster den perfekta presenten så måste du lämna ifrån dig din kanon. Så, vad säger du? Påsen mot kanonen. Ser du det exponerade kalcedonet i sprickan? Förmodligen. Vad tittar ni på då? Oh, du är tillbaks. Röring, jag vill ta en till bild på dig bredvid den här makalösa sprickan i trottoaren. Och jag fick just inspiration till den perfekta bilden. Så snälla, röra du. Gå och ställ dig. Okej, så backar du lite grann nu. Lite till. Och nu bara några små steg bakåt sådär. Perfekt! Berätta, berätta, berätta! Jo, jag fick stenpåsen till Maud och det är egentligen allt som räknas. Åh, oh, det gläder mig så att höra. Hon kommer bara total älska den. Japp. Japp, är det allt? Du skaffade den bästa pstbegåvan någonsin. Och det enda du har att säga är ja? Japp. Men du är Pinkie Pie. Du ska ju vara helt... Åh, oh, jag är så lycklig! Jag vill ta till stenpåsen evigt, men jag säger lycklig fast jag ibland bara är riktigt glad. Men den här gången är jag verkligen lycklig! Jag blir lycklig! Jag är så lycklig med stenpåsen! Och sen skjuter du med partykanonen. Du, var är din kanon? Har du tappat bort den? Är partykanonen borta någonstans här i stan? Ja, jag skulle inte säga att den är borta. Alltså, jag vet var den är, det är bara det... Jag ser klart och tydligt att det är någonting fel här och jag vill hjälpa dig. Men jag kan inte hjälpa dig om du inte berättar vad som tynger dig. Det är inget fel. Det är bara så att priset för en stenpåse här i Manhattan är en partykanon. Tåkigt. Bättre partykanon! Men den partykanonen betyder ju allt för dig. Du älskar den ju över allting annat. Hur kan du byta bort något som betyder så mycket? Ja, jag hittade till slut en gåva till Maud som är lika bra som de hon alltid ger mig. Och det är det absolut viktigaste. Ja, jag antar att jag förstår. Kanske. Maud kommer bli så lycklig. Jag kan inte bärga mig tills jag får se hennes ansiktsuttryck när hon får se påsen. Jag vet. Sten är så fotogenisk. Efter dagen vi haft så ser nog jag fram emot pajsystrarnas supergåva och byter dag mest av alla. Och jag som inte ens är pajsyster. Jag kan inte vänta en sekund till på att få se de underbara gåvorna ni köpt. Ja, men det kommer du få göra. Vi byter inte bara sådär, Chokis. Vi sjunger alltid pajsystrarnas supergåva och byter dagsång först. Är du redo, Maud? Så redo man kan vara. Det är pajsystrarnas bytarsång. Hej. Okej, dags att byta presenter! Tack. Jag visste du skulle älska den, det var värt allt. Titta så lycklig hon är. Och jag hade inte klarat det utan dig. Tack, Rarity. Okej, dags att öppna din present till mig. Åh, du gjorde det igen. Du köpte den bästa presenten i historien. Åh, det är perfekt, det här är otroligt. Helt fantastiskt. Jag älskar, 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 älskar den. Vad är det? Det är små muffinsdoftande pappersbitar. Du vet, konfetti till din partykanon. Maud, du känner mig så väl. Du är verkligen den bästa presenthittaren i världen. Jag kommer att älska dig för evigt, evigt. Det är till och med längre än för evigt. Du har rätt. Den är imponerande.
Men den är knappt att springa i trottoaren. Stanna där. Åh, jag är så lättad att du gillade påsen. Speciellt med tanke på att Pinkie Pie var tvungen att offra för den. Vadå? Jag menar, glöm att jag sa det. Nej, jag är glad att du gillar påsen. Det kan du komma ihåg. Glöm bara det andra jag sa. Du vet det där jag sa om att Pinkie Pie var tvungen att offra någonting. Jag måste bara sluta prata nu, inget! Hurra! Jag älskar min syster och min tia konfetti! Varför använder hon inte sin partykanon? Var är hennes kanon? Åh, nej, titta inte på mig sådär. Jag står inte ut. Pinkie Pie mådde dåligt över att hennes gåvor aldrig är lika bra som de som du ger henne. Va? Det var därför hon bytte bort sin partykanon påsen. Bytte hon bort sin partykanon? Pinkie Pie! Du kanske borde komma hit en liten stund. Jag tror jag vet vad det här handlar om. Ni två vill åka i svanerna. Ja, det finns svanbåtar här, men det finns också riktiga svaner som vi kan åka. Bytte du bort din partykanon? Hon pressade mig. Det är bara... Det är att du alltid ger mig så bra presenter. Jag var bara tvungen att ge dig den perfekta gåvan. Är du smutsig om hovarna? Vart ska du? Ta tillbaks din kanon. Där. Japp, det var den ponny jag fick påsen från. Helt otroligt. Hur visste du att han var här? Mådsinnet. Det går i släkten. Jag skulle vilja byta tillbaka den här påsen mot min systers partykanon, tack. Läsa gullet, bitte bit. Jag skulle vilja byta tillbaka den här påsen mot min systers partykanon. Tack. Åh, jag har aldrig sett henne så här. Titta på glöden i hennes ögon. Det är bäst att du gör som hon säger. Glöd i hennes ögon. Pressade hon just ihop käkarna? Jag tror hon pressade ihop käkarna. Jag såg inget. Åh nej, när hon pressar ihop käkarna, vet du vad det innebär? Nej, vad innebär det? Lita på mig, det vill du inte ens veta. Jag skulle vilja byta tillbaks påsen. Ta den, snälla. Bara slappna av i käken och vrid ner glöden i ögonen. Mår, jag är så lycklig över att du skaffade tillbaka min partykanon. Nu kommer jag på en sak. Eftersom du gav tillbaka påsen mot min kanon så är det här nu den andra gåvan du ger mig idag. Och det är något jag verkligen, verkligen vill ha. Du gjorde det igen. Dina gåvor är alltid mycket bättre än mina. Nästa år ska jag verkligen anstränga mig. Pinkie, att ge presenter är inte en tävling. Det är ett sätt att visa sin kärlek. Och du ser alltid till att ge dina gåvor med mycket kärlek. Det är därför jag alltid kommer älska dem. Och dig, för evigt, evigt. Det är till och med längre än för evigt. Åh! Där är du ju! Du har verkligen tvättat hovarna superlänge. Vi har ett tåg att passa, hörru du! Jag vet, men det finns ett ställe till som ni bara måste se innan vi åker. Välkommen till den framtida lokalen för Rarity, för dig. Vad tycker ni om stället? Känns det rätt tycker ni? Har jag valt en bra plats? Nej. Du har valt en perfekt plats. Vet ni, det här kan nog vara den bästa någonsin. Men jag kan inte bärga mig tills nästa års. Vänta. What? Vad är det? PSSBDMR. Det är en ny tradition som jag mått kommit på. Med Rarity. Det var det gulligaste. Nej. Jag vet hur bra ni är på att ge presenter. Jag kommer behöva ge något båda otroligt. Och jag har bara ett år på mig att fixa det. Men Rarity, det spelar ingen roll vad du ger oss. Så länge du ger oss gåvan med kärlek så kommer det vara perfekt. Tack så mycket, Pinkie. Men, nu när du nämner det... Så skulle jag faktiskt behöva mer konfetti till min partykanon. Du anar inte hur mycket som går åt på en dag, liksom.